tror jag. Kan vara större. Jag var uppe först och tog, men då ryckte jag bort den för jag trodde den var högre upp. Nu börjar den röja. Hoppar den. Den där är grov alltså. Nu är den en kilos här, men den är inte ett och halvt. Nej, där lossnar den.